Hallå där och välkomna till dagens lucka i vår adventskalender. Är det så att ni är precis nya och upptäckt adventskalendern eller någon av våra andra filmer, så heter jag Peter. Och en fråga som vi får faktiskt ganska ofta, och vi svarar ju självklart på alla frågor vi får. Antingen så svarar vi på mail eller så när man träffar oss, när vi är ute och kör på vägarna eller på husbilsträffar som vi arrangerar eller är på, eller på Elmia till exempel, stannar man och frågar oss. Och en fråga som dyker upp ett par gånger, och det har jag lite grann funderat på: hur gör jag själv och hur kan jag berätta för alla om hur det fungerar? Och då undrar ju ni direkt, vad är det Peter ska berätta om? Jo, jag ska berätta lite grann om YouTube. Oj, vad det lät som ett tråkigt ämne. Ja, jag tänker inte berätta hur man jobbar med YouTube eller hur man lägger upp filmer eller något liknande. Utan jag tänker ta det från användarperspektivet. För att jag funkar så här. Jag använder ju YouTube som någon form av tv-kanal. Lika väl som de traditionella tv-kanalerna som man kan streama eller linjär-tv och titta på tv. Jag använder YouTube då precis likadant som detta, så att jag letar efter olika saker som jag är intresserad utav, eller jag söker hur man bygger eller hur funkar det här eller något liknande. Och många gånger så har ju de här olika kreatörerna lagt upp olika filmer, och då ser man ju bara den filmen. Men man kanske är intresserad utav mera vad den där kreatören har lagt upp. Det kanske är att den där kreatören har lagt upp något helt annat som är också av intresse. Vad gör jag då? Ja, gillar jag för det första det jag ser, så trycker jag på prenumerera. Och det rekommenderar jag att ni gör också. Gillar ni det vi gör, så tryck på prenumerera-knappen och den där lilla klockan. Då får man helt enkelt en notifiering att nu har det kommit upp en ny film. Och man blir ju då får upp dem som rekommendationer. Men om jag bara har hittat en film, så kan det ju faktiskt vara så att man hittar flera filmer som man är intresserad utav, som har blivit publicerade längre tid tillbaka. Många som har jobbat med YouTube, de har ju kanske producerat flera 100 filmer. Och så råkar man av en viss slump för att man söker på ett ord eller man söker på en viss sak, och så får man upp just en film tillsammans med kanske 100 andra förslag som har samma nyckelord eller något liknande i sig. Och är det någon då man tycker så här att det där lät jätteintressant, den där klickar jag på prenumerera. Det kostar ju ingenting att prenumerera. Det är ju inte så att det kostar några pengar. Och det är ju ungefär som att man klickar i sina favoriter på vilka tv-serier man tycker om eller något liknande. Så att man då inte kan tappa bort dem där. Så man får som en kom ihåg att här vill jag veta när det kommer en ny film. Men det som är det lilla kruxet är det att det har jag märkt, och det har vi fått frågor om. Det är oj, vilken trevlig film ni gjorde när ni var på husbilsresa eller när ni var på Elmia eller vad det nu kan tänkas vara, våra såna här kallade reportagefilmer, allt om som vi kallar för. Då kommer man ha sett den filmen. Men för 2 år sedan så gjorde vi en film om en husbilsresa någonstans. Men den kommer inte upp på samma sätt som de nya filmerna. För det spottas ut filmer. Alltså i varje sekund så kommer det ut nya YouTube-filmer. Och det kan vara svårt att selektera och hitta i det här. Då tänkte jag att jag skulle titta lite grann på min padda. För ni använder ju säkert olika enheter. Det är telefoner, det är en surfplatta, eller det är på tv eller på datorn. Principen är densamma. Och jag tänkte vi tar och går över i min iPad, så ska vi se hur ser det ut på min iPad när jag surfar på den. Som ni ser nu så det här är ju min sida. Så här ser den ut. Man ser vad den heter, namnet på den. Och sen så kommer det då förslag till dig, står det där. Och sen är det olika förslag, och sen kommer videos och sen kommer shorts och så vidare och så vidare. Men det som man många gånger missar, det är att det står hem. Det finns en liten meny här, hem. Det var den precis jag visade. Sen finns det video. Och här kommer alla videos som den här kreatören, och i det här fallet jag, har publicerat. Med tumnagel, med beskrivning,
Man kan ju också se hur många som har tittat på den. Och det kan ju vara en indikation på om den är av intresse eller den har gått så kallad viral. Och så tittar man då, den där filmen vill jag se, eller den filmen. För som i vårt fall så handlar det ju väldigt mycket om att vi producerar ju så många olika filmer. Det är husbilsreportage, det är från mässor, just nu är det väldigt mycket om vårt hus eftersom vi jobbar med det väldigt mycket. Det är mitt jobb bland annat, tips och tricks, resor. Så vi spretar ju ganska mycket, så att bara för att man har hittat vår kanal om hur man tömmer toatanken till exempel på sin husbil, eller man hittar en film som vi har gjort som handlar om vårt husbygge, så kan det vara så att man är intresserad av mera filmer. Och det är därför jag brukar ibland säga det, klicka på video. Och det är det jag har fått frågan om. Vad är video? Vad ska vi klicka på? Det är just på den här lilla fliken i menyn, video. Hem, video, och sen finns det något som heter short. Det är ju små kortfilmer, reels kan det heta, till exempel på Facebook och Instagram tror jag bestämt. Men det är små korta klipp som inte är kanske mer än en minut eller 30 sekunder, en minut eller något liknande. Som man kan också lägga upp. Sen har vi nästa flik som heter live. Och där ligger alla de livesändningarna som är gjorda hos oss. De är katalogiserade som live är de. Och då ligger de, kan man se en livesändning. Även om det inte är just live just nu när ni tittar på den, så har det ju en gång varit live och då ligger den kvar och man kan titta i efterhand. Och för sen sortera i det här, där finns det en väldigt bra funktion. Och den funktionen heter spellistor. Det är kreatören själv som skapar de här spellistorna. Och det kan ju ni också göra på er YouTube. Även om ni inte har en egen kanal så kan ni också göra spellistor. För att lägga upp favoriter och såna här grejer. Den här filmen vill man se en gång till, eller den här tyckte jag var bra, den vill jag spara, vissa annat. Men i vårt fall så klickar vi på spellistor. Och då finns det spellistor här. Nu har vi julkalendern, husdrömmar, allt vi har här komma fram, öl och live och sådär. Det är ju de spellistorna som vi har skapat för att ni lättare ska kunna hitta. Om ni vill veta om något mer tips och tricks, då tittar jag där finns alla tips och tricks. Ungefär som en speciell tv-kanal inom kanalen som bara handlar om en enda sak, helt enkelt. Och den sista fliken, den heter Community. Och det är där vi kan kasta ut, ungefär som Facebook eller Instagram, det kan vi skicka ut omröstningar, vi kan skicka ut bilder, texter och lite grann sånt som kommer som inte är en film men ändå finns med i flödet utifrån respektive kreatör. Och det brukar vi använda ibland och skicka upp lite grann snabba puckar i detta. Men vi börjar på hem igen och då kommer man till hemkanalen. Funkar detta på alla? Ja, mer eller mindre kan jag säga. Det är så. Om vi nu går in på en, vi kan säga att vi går in på, vi får lite reklam först. Det är faktiskt tyvärr inget jag kan styra över. Det är någonting som YouTube själva lägger in. Jag kan självklart stänga av det, men reklamen kommer ändå, tro mig. Om man inte har sån här premiumkonto då slipper man reklamen och betalar man för det. Men nu har jag gått in på en adventskalenderlucka och då ser jag upplägget här. Jag ser att filmen börjar, jag kan pausa den, jag kan spola fram kan jag göra med den här lilla tidslinjen. Och sen så står det i rubriken vad den heter och så står det en liten knapp där, mer. Och det där ser lite annorlunda ut beroende på om det är på en telefon, surfplatta, tv eller dator. Men på surfplattan ser det ut så här. Och på högerkanten då så får jag upp en liten beskrivning. Det är det vi brukar ofta säga, mer information i beskrivningen. Antingen säger vi eller så står det. Och där finns det mer. Och då finns det information att läsa där vid. Och det brukar jag ta som vana när jag tittar på andras YouTube-filmer. Att jag klickar på mer och sen läser jag på kommentar eller vad heter de här beskrivningen. För där kan det till exempel finnas en länk till någonting som pratas om i filmen. Eller kanske ett förtydligande, en fördjupande. Eller någon annan beskrivning som kanske inte fick plats i filmen. Eller som man kom på efterhand att jäklar, det där skulle jag ju sagt på filmen. Då skrivs det i kommentarerna. Många gånger är det på detta sättet. Och i just kommentarerna så kan ni läsa om massa information. Så det är ju liksom
text som tillhör själva filmen. Går vi lite längre ner och tittar tillbaka, visar mer, så kommer kommentarerna under. Och klickar man på kommentarerna så kommer de upp i surfplattan, likadant på höger sida. Och här kan man läsa vad andra har skrivit för kommentarer. Och om det är en kommentar som vi svarar på så står det även svar. Och då ser man vad det är för svar på de här luckorna helt enkelt. Ja, i det här fallet var det luckor, men den här filmen ska vi säga. Ja, det är väl lite grann så YouTube ur ett användarperspektiv fungerar. Och det är ett sätt för er att lättare kunna hitta den informationen som ni letar efter, eller den filmen ni söker, eller den favoritkreatören. Så mitt tips är återigen, prenumerera på dem som ni tycker är spännande och intressanta att titta på. För det kan ju vara så att jag kan tillverka en film, eller någon annan kreatör kan tillverka en film som just idag hittar jag den och den var intressant. Men om ett halvår så kanske det kommer en sån här film till. Och har man då inte gjort rätt sökoptimering i vi som kreatörer, ja då kommer du missa den helt enkelt. Så tycker man om husbilsresor eller husbilstips, ja, och jag gör ett husbilstips här om en månad säger vi, du prenumererar inte. Då är det högst ganska osannolikt, eller ja, det är ju inte helt osannolikt, men det är ganska sällsynt att just du får upp min film, för du får ju upp de nya filmerna som produceras, för det görs ju väldigt mycket. Och YouTube spottar helt enkelt ut filmer som är nya, som du kan vara intresserad av, som den tror du är intresserad av. Och det är också så, skulle du helt plötsligt börja söka på exempelvis matlagning, brödbakning, vi säger att du bara söker på det, lantbröd, då kommer YouTube att tro att du är intresserad av mer av sånt här, och då kommer den att föreslå det. Och förra månaden så sökte du på husbilsresor och då fick du upp det. Så det innebär ju att YouTube, den formar ju sig efter hur du använder det. Och där kommer vi tillbaka igen. Det blir ett moment 22. Prenumererar du inte, då kommer du inte att få mig eller någon annan som du har tittat på tidigare kreatörs filmer upp som förslag. Det är därför du ska prenumerera. Så det är mitt absoluta tips. Och jag prenumererar på ganska många. Just på grund av att jag tittar på YouTube som en tv-kanal helt enkelt. Sen har jag mina favoriter som jag alltid måste titta på, vad de pysslar med, vad de har för sig, och hålla mig lite grann uppdaterad. Hoppas ni har lärt er någonting om hur YouTube fungerar ur ett användarperspektiv. Och sen kanske jag kanske ser det efter att ni har sett den här filmen, att jag får en liten pling, ny prenumerant. Och gör ni det så är ni hjärtligt välkomna, och det glädjer oss väldigt mycket. Det sporrar oss till att göra ännu fler filmer. För det tar väldigt lång tid att göra filmer. Både filma dem, producera, klippa och göra alltihopa. Men det är vansinnigt roligt. Och vi gör inte detta för pengarnas skull, utan vi gör det för att vi vill dela med oss av våra liv och vad vi pysslar. Och kanske det vi gör kanske tar och inspirerar eller lär någon annan som finns där ute på internet. Kort och gott, så är det. Det var allt ifrån dagens lucka. Och imorgon så kommer det ju en annan lucka. Och vad kan den tänkas innehålla? Ja, om man prenumererar så får man ju absolut reda på det. För då kommer det en pling i er telefon, padda eller på datorn eller kanske på tvn. Vad vet jag? Från denna gången till nästa gång. Ha det bäst nu, kör försiktigt och ta hand om varandra.